välkomna av Patlon här i Tjålajkusen. Och går det hur så Jack konserten så det kom? Jo, jag hade en Jack ordla väl. Mega väl faktiskt. Jag kan komma ner Patlon där så. Jag vet inte ordla. Men det folk var extremt vi på det. Och det är ordla undrar mig. Jag alltid viskar som allt som vi och hur ska kunna känna lögn. Jag vet inte eller vad det hörde du bara ska? Nej. Faktiskt som vi. Faktiskt som det första text. Ja. Var det snack folk mött upp som det vantade, ja? Ja, det var ordentligt gott. Jag menar, det fylltes bant när vi började spela så började ordentligt folk komma. Så var det var faktiskt fullt av spel. Ja, fullt, ja. Och halda det detta kan få stor antydning för det kom fram över att släppa framföra Airwaves. Jag vet inte, kanske man får onkel bokar från Örenfestivalen kanske är det så. Ja, och kanske man får också gott omväljasna till sen cool. Så man där. Ja. Ja. Det är faktiskt. Hur ser det framföra vi bästa i Island nu till att spalta i förrjuna grafer, men nu spelar det ju Island där som att skilja de texter så är det överse? Vi har spalt en för i Island faktiskt. Spalade Mentnar något. I Hörsbenen, ja så det var faktiskt väldigt gott, men det var en extra större konsert. Ja, det var 600 folk och men det var väldigt god konsert, men det var mer en team typ all. Ja. Och det verkar som att folk inte känner lögn. Jag vet inte om de känner det eller om det är bara är mega vi på det kvällt. Är också hype. Ja, of course. Men så det att fly folk är att börja känna till bästa. Jag syns jag vet inte. Det man nu hörst av folk att ta så någon som skulle ha sig konserterna så var det för I don't know. Ja, det är det. Jag alltid börjar lukka som ta gång där rätta vägen för annars. Det växer för fall. Ja. Ja. Ja, som är nog så som är nog så surprising. Ja, vi visste vi man vet inte vad jag från först kom fast jag hörde att man lust efter men så det problem med att vi inte först. Nej. Jag ska se. Opportunist. Nej. Yay. Och nu har det där skift gott och glimmer ut vid Kimnos. Hur spelar det till? Jag kan ta det. Kan ta det då? Ja. Så det är vi tar en stylist. Jag bara en stylist, Incher Stenberg Jönsson. Ja. Och hon är så mycket cool att hon gör klient till honom. Och vi satt vi började henne göra också cool till Airwaves och tänkte att som fann på. Men gott läst stadveker och frinsarna så det som det är liksom nästan samma stil eller vad. Ja. Men det är så lyckan gott. Men det är gott. Det är gott. Och ett annat smyck som nu sa är att Sunna ur Blood Group är sin sangvikor och hon är ju isländsk. Hur fungerar det känner jag sin förska texter? Det fungerar fint, men av Mentnar något har det två isländska sangkonner. Jag menar, man skulle bara lycka lära det uttal ordnen så är det okej. Jag tror inte problem, alltså Sunna hon dår det var uttal förut. Alltså man har ju helt de hörna sen då är det isländska. Nej. Det är det va? Ja. Och vad har du planlagt nu vi bästa för framman? Ja, så vi spelar nästa vecka. Nästa vecka spelar vi i Köpenhamn. Ja, Bridgene. Ja, och så i januari månad färda turné. Ja. Vi får en fighta turné i Danmark, Färjön och Island. Så det är vi då spänt på. Så alltid får jag säga stora tack till bästa.